Lundgren. Upp här nu till Ervik som har slagit fina inlägg tidigare. Detta är ytterligare ett sådant. Och här får ju guys läget. Och där sitter 1-0. I första halvleks absoluta slutsekunder. Och det går till på det här sättet. Boll som studsar och far lite. Ingen offside när Joel Anell sätter sitt första mål för säsongen. Adam Eriksson. Ja, försöker få in den i mitten. Ervik tillbaks här nu till Eriksson. Snett inåt bakåt. Läge är det. Och där har vi 2-0. Dit satt av nyss inhoppande Linus Tornblad. Så sitter 2-0 med 10 minuter kvar. Och det är då Linus Tornblads första mål för säsongen. Här ser vi Eriksson som hittar in i mitten till Tornblad. Hinner ta emot. Hinner kruta iväg. Och den går ju in via Hervias. Ser vi lite otur där för den spanske backen. Men 2-0 har vi. Det är det göteborgarna.